Idag är det fredag och det är en massa människor som kollar konstigt mig för att jag sitter och pratar med en kamera. Idag är det egentligen inte alls fredag, det är torsdag, men jag är inte hemma imorgon. Så jag fick göra min video idag och det är en av anledningarna varför idag är nördigt. Inte för att jag inte är hemma imorgon, utan för att jag började kolla på första avsnittet av Glee som två. Och det var, verkligen så bra. Och sen kom jag på att, nu börjar blåsa också. Sen kom jag på att jag var tvungen att göra min video. Och då, det gjorde mig lite ledsen. Inte göra min video, utan för att jag inte fick fortsätta kolla på Glee. Jo, men framtiden. Jag har väldigt stora framtidsplaner. Jag är mitt uppe i så här gymnasiesaken. Och idag, alltså idag fredag, då kommer de preliminära intagningspoängen på gymnasiet. Och det är väldigt läskigt för att då får man veta om man har poäng nog att komma in på det gymnasium man vill. Jag hoppas verkligen att jag gör det. Men annars, efter gymnasiet har jag ännu större planer. Eller det är då mina stora planer kommer. Då ska jag flytta till England och så ska jag, alltså jag vill öppna en bokaffär. Det skulle vara väldigt häftigt att ha en bokaffär med skivor i också. Jag har någonting musikaliskt också. Men jag tror att jag ska plugga i England. Och jag vet inte riktigt vad jag vill plugga där. Men alltså, jag skulle vilja plugga typ film och litteratur och någonting mer. En sak jag verkligen, mitt mål i livet är nog att skriva en bok. Alltså inte en bok typ vilken bok som helst, utan liksom lite som Harry Potter. Jag skulle vilja vara lite som J.K. Rowling. Att liksom skriva en bok som verkligen älskas av så många människor över hela världen. Som liksom, kolla om konst. Ja, som Harry Potter är ett bra exempel. Som liksom där folk som är fans liksom verkligen utvecklar så stora grejer som Wizard Rock och sånt. Och liksom fanfiction så. Det skulle vara jättehäftigt. Det tror jag är mitt mål. Det är att öppna en bokaffär i England. Okej, det här blir ingen långfilm. För att ett, min kamera står typ på ett staket precis bredvid vattnet. Så det är risken att den kramlar i är typ jättestor. Två, det är pinsamt när människor tittar på mig när jag pratar med en kamera. De kanske inte ser kameran och tror att jag pratar med mig själv. Tre, jag vill se Glee. Lara, vi ses imorgon! Anka!